idag. Bastu bröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, bastu, hängta på så säg din bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo, sauna. Sauna. Ja, just ja. Helpo vattno mei rongunu. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, Eva på värma jär. Steitin lakkar, ja, ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska bara bastu, bastu, hånga upp och släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, bastu, hängta